Hallå på er och välkomna till ett avsnitt som jag har längtat efter att få spela in. Det snöar på hela dagen igår, det snöar på ganska ordentligt nu också. Så nu ska vi ut och hitta folk som behöver hjälp med snöskottning. Det här kommer faktiskt bli sista videon med fyrhjulingen, för om några timmar ska jag träffa en auktionsmäklare från Klaravik. Och är du snabb och kolla på videon så kommer den här fyrhjulingen ligga ute på Klaravik just i denna stund. Jag tänkte att vi ska börja med att åka ut på Frösön heter det. Vi ska över en liten bro här. Jag pratade med min polare Niklas som bor där ute och han har en ganska ordentligt lång infart till sitt hus. Och sen var han lite sur för han hade kört sönder, jag tror inte bara en utan 2 snöslungor. Så han hade ingen riktigt som skott åt han just nu. Så det är perfekt för oss att ta det då. Nu börjar vi närma oss. Det ska vara huset längst in här. Så jag tror att det är väl plogat en liten bit och sen får vi sätta ner. Kommer lite snö ändå, så känner man att det blir som lite skare. Nu får vi nog åka på lite fart om det ska gå där. Bygger på bladet. Det är fet snö alltså, det är svårt att bli av med. Det var några av er som skrev och tips om silikonspray på bladet. Det hade säkert gjort susen där, men så smart var inte jag att jag fixade det tills idag eller. Jag kan fatta att snöslungan får jobba hårt åt att om man kör allt det här med slunga. Ja, där hänger det som en lykta ja. Det är lite svårt att ta sig in här med någon större maskin. Perfekt åt den här lillen då. Tjena! Vill du ha kaffe? Ja tack. Ja hörni, Niklas ber på kaffe och nu har det börjat regna. Det var jäkligt intressant. Han kom på ett mission till. Den där ska vi prova att dra upp. Vattenskoter som ser ut att... Ja, det är nog slut på vattenskoter-säsongen nu tänker jag. Hur såg det ut här då? Kan vi trycka in någon snö eller gör vi bort oss då? Kan jag prova att lägga över lite på vänstersidan här. Får vi kanske ploga oss en liten väg ner över där då. Ingen aning hur det här kommer gå. Här hade jag väl haft kedjor på ja, om man visste att man skulle göra det här. Jag tror att vi går på lite med skyffen här. Jäklar vad han blir tung fort snön alltså. Jag tror också det. Är på. Ska vi bara klara krönet också. Kom igen. Jajamän. Nu ska se mina backningsskills. Vi ska lyckas vända runt på den här först bara. Där va? Snyggt. High five. Tack för kaffe. Jaha hörni, det där var väl ändå helt godkänt va? Fick vi dra upp lite vattenskoter också. Det är fint här alltså. Nu är vi på Frösön så vi ser hela Östersund här. Nej men det gick ju bra hos Niklas. Nu är väl planen att hitta någon då som... I bästa fall så är det någon härlig pensionär som står ute med skyffen och sliter med den här tunga blötsnön. Så kan vi bara sladda in där och på med blinken och ner med plogen och göra dagen lite ljusare för dem. Här ser det lite vintrigt ut, ser ni det?
Du är ganska högt upp här på Fröseberget heter det. Sen när man kommer längre ner mot sjön, då blir det nog någon grad varmare. Får man hjälpa dig att skotta? Här kommer vi få jobba med hjulingen, kan jag meddela. Det här är både blött och tungt det. Det här kommer gå trögt, det tror jag. Så att vi gör så här, vi provar stränga allt fullt åt vänster. Så vi förhoppningsvis blir av med snön. Och så sätter vi ner, men inte hela vägen. Och så går vi på lite fart. Jajamän! Det gick ju över förväntan, får jag ändå säga. Va? Det var ganska mycket snö här. Det där första draget är ju tyngst. När man går emot all snö, man har plogen snett, då vill ju det trycka maskinen sidleds. Just nu då när vi inte har några kedjor på. Nu kan vi öppna upp det lite mer. Ska vi bara handskotta upp det där. Oj, kolla vad det sätter sig i bladet. För er som undrar så vill han inte vara med på film. Men skotta fick vi göra i alla fall, det var ju huvudsaken. Nej, vi letar vidare. Jag har glada nyheter i alla fall, och det är att det har slutat regna. Sen, jag hittar ganska många hus som är där man ser liksom att det är oskottat på uppfarten och sådär. Och då har jag gått och knackat på. Det är många som är bortrest, ingen hemma. Och så försöker man hitta några nummer, men inte få tag i personerna som bor där. Och då vill jag faktiskt inte... Jag vill inte åka in och skotta om de inte har sagt okej till det. För det kan ju faktiskt vara så att man inte vill ha det skottat. Det kanske ska tas några mäklarbilder eller någonting om man vill att det ska vara lite orörd snö eller något i den stilen. Sen är det ju så här uppe, det är nästan lite religion det här med snöröjning. Det är liksom, man vill ha det på sitt sätt, och är man van att skotta på ett visst sätt och så kommer jag där och kanske inte gör så som de vill då kanske de blir sur på mig, så att det vill vi inte. Kolla utsikten här. Och här var det en jäkla... Det var lite oskottat. Ska vi knacka på här kanske, höra? Hallå i stugan! Jag tänkte fråga om jag fick skotta lite åt dig, alldeles gratis. Men vad snäll du är. Får man göra det? Kommer så att du frågar det. Jag håller på att spela in en liten film. Jag har en kamera här och en kamera där. Så jag håller på att spela in en liten film och åker runt och skottar lite snö. Men vad fantastiskt. Men det är så svårt att hitta någon att skotta åt. Alla är vi så tjurig. Alla har vi skottat. Ja, men de vill ju skotta själva. Men jag är inte förmögen till det. Och min man är på sjukhuset. Vilken trevlig dam. Va? Klart vi ska skotta lite åt henne. Ja, men jag tänker så här att där har vi en liten lucka under trädet där. Så vi trycker upp snö med maskinen så gott vi kan ditåt. Och sen kommer vi såklart att få använda skyffen lite grann också. Men vi börjar så här. Ser vi vad det ger. In med det så långt vi kan bara. Sen vet inte jag riktigt vad det är under här, så jag tar det ganska lugnt ifall det är grusat eller om det är några kantstenar och grejer. Det har man ju som ingen aning om riktigt. Så att vi tar det lite piano. Vi ser om vi kan dra ett drag lite närmare. Kom igen, det här går bra det. Jajamän, och så lyfter vi lite. Och där var vi i mål. Jag lyfter lite precis innan här, ifall det är så att det ligger en kantsten. Slipper vi slå i och slå sönder någonting där. Jag tror jag är nöjd så med maskin, och så handskottar vi ut det där och sen kan man använda hjulingen för att trycka bort det bara. Svårt att få det helt rent. Det har nog, här är det ganska hårt. Det har nog stått någon bil här och packa ner snön.
Och så är det ju grus inunder, ser ni det? Så det var tur att vi inte satte ner för mycket, för då hade vi rivit med ganska mycket grus. Det har inte underblivit någon riktig sån här botten än som jag pratar så mycket om. Så att det är fortfarande ganska löst i underlaget. Och sen var det ju en kantsten här, lite som jag misstänkte. Och som sagt, jag vill inte dra plogen ända längst ner nu. Dels eftersom det var grus, men också den här kantstenen som är här. Vi tar lite så här lager för lager och jobbar upp det. Så vi får bort det. Kör på det här en gång och se om vi kan flytta in allting. Så. In i rabatten bara. Trycker in allting längst in så handskottar jag upp det sen. Ska vi känna om det är någon kantsten här. Nej, det gick bra. Nu är det lite löst det där i alla fall. Då drar jag på det med spaden. Jag vill ge på den där en gång till. Se om man kan ramla in lite på rätt sida. Så. Vi gör så här bara. Om det är så att man vill. Jag misstänker att man går runt på andra sidan. Men det kan ju vara kul ändå att ha en liten gång. Så man kan ta sig runt huset. Ja, men då så. Ja, men det var ju en god gärning. God jul på det. Hej. Det var ju ganska orörd snö på hela uppfarten. Och det har ju varit några snöfall nu så att det var ganska hårt packat. Man ser direkt så fort det blir det här liksom mildvädret och man kör och ställer bilar här, då blir det ganska svårt att få bort det. Men nu är det ganska bra. Det som är lämnat nu blir en ganska bra botten sen om det fryser på det här. Så då är det ju lättare att skotta det nästa gång då. Så hörni, lämnar vi den unga damen och kolla vilken utsikt det är härifrån. Ja. Här har ni hela Östersund, ligger som ett serverat på ett fat. Vi är ju fortfarande ute på Frösön, där av utsikten, så att jag vet några ställen till vi ska kolla på Frösön och sen tror jag att vi ska börja leta oss in mot stan. För snart börjar det på dags att möta upp Samuel från Klaravik som faktiskt ska lägga ut den här maskinen på auktion. Regnet har gett sig och solen har tittat fram, va? Vilken dag det blir det här ändå då? Då man spanar som en hök efter långa oplogade uppfarter. Nu är vi på den här lite brantare delen av ön så att det kan vara lite rock'n'roll i backarna här. Där gick det ju en herre med skyffel. Hur såg det ut där då, tror vi? Får man hjälpa dig lite med den här blötsnön? Jag åker runt och kollar om det är någon som vill ha lite snöskottningshjälp. Gratis. Det här är gratis. Det blir 3 meter snö så är det värt. Är det där smärtgränsen går? Ja hörni, där fick ni exempel på det här jag nämnde innan, att det är faktiskt inte alla som vill ha hjälp att få det skottat. Och samma med den där herren, han hade en väldigt tydlig plan för hur han ville ha det. För det var det lite blandat asfalt och grus in under och då vill han ha det på sitt sätt. Han vill få dra till det där med skyffen några gånger så han får den här botten, för då blir det lättare att skotta nästa gång. Så att han tackade men avböjde erbjudandet. Som sagt, det är lite religion det här med snöröjningen. Och man vill ha det på sitt sätt och man vill gärna sköta det själv. Så att där har ni svaret på varför jag inte bara svänger in på första bästa gård som ser oskottad ut. Man vill gärna få prata med dem och höra så att det är okej och kolla om det är något speciellt sätt de vill ha det på eller inte. Nu ska vi se, jag tror vi ska fortsätta rakt fram här. Oj, här var det nyplogad och grusad gångväg. Jädra lyx. JCB nu ut och bryter. Men här har vi en äldre herre, vill jag minnas, som bor. Och en ganska lång uppfart. Vi svänger in och kikar. Hör du, tänkte höra om jag fick skotta åt dig på infarten gratis. Ja, men tacka fan till det. Ja, men herregud, du kan inte tro vad glad jag blir. Kan jag lägga en hög här rätt fram bara? Början på sidan där, det går bra det. Jag tar upp vägen in och så lägger en liten hög rätt fram här då bara. Jättebra. Men du, då drar jag igång ja.
Det står lite bilar där. Jag hade helst velat strängar åt vänster. Det tror jag det är lite dumt, för man vill ju inte ploga in 240 där. Utan jag tror vi gör så att vi strängar första halvan åt höger. Och sen lägger vi om det och försöker ta med den snön rakt fram istället. Men vi ska börja med att ta oss in här i alla fall. Se hur tungt det går. Det går väl ganska bra ändå, va? Biter fast lite grann känner man. Vi får nog köra några gånger fram och tillbaka. Vi ser vilken limpa det vart där. Så det vi kan göra sen är att backa in och trycka det här utåt på sidan här. Hela bakvagn far åt sidan nu. Ligger och styr emot hela tiden. Nej. Nej. Nu har skevningen gett upp. Kan vara en säkring. Annars kan det vara kontakten som har hoppat ur. Då tror jag att det är säkringen som har gått. Vi kollar. Där var han. Ska vi se, det var en 15. Ska vi ta och byta den. Så. Nu bör vi vara good to go. Vi testar. Jajamän. Det här är gräsmatta som jag är uppe och kör på nu, men tänker nu i början på vintern så kan det vara skönt att få bort snöhögen så långt som möjligt så det inte blir fullt sen om det kommer mera snö, vilket man ändå får hoppas att det gör. Så är det dumt att ha gjort snöhögen för långt ut, för det är svår att flytta på sen. Jag vill lite bredare här så ifall han ska ut och gå med rullator. Det där tänkte jag försöka ta med mig lite framåt och sen stränga ut det åt vänster i den bästa av världar. Så, nu fick vi till lite bredd. Där hade vi en liten sliperstock, ja. Jag ville minnas att det var någon sån. Då kan vi ju ta det här en gång till, för han var mycket längre inne än vad jag trodde. Så vi provar en gång till. Kommer med lite power. Se om vi kan flytta den där strängen. Då. Det var lugnt det. Ja. Ska vi gå in här och ta fram soptunnan åt den en gång. Vi kan ju faktiskt göra det lite enkelt för oss. Städa lite framför bilarna där. Och bara ta den snön rätt ut mot häcken. För det är ju hans tomt alltihopa. Så tar vi skiffen. Så, men 240 kan vi inte låta stå insnöad, så den måste vi ta fram också, va? Men det gör vi så, vi trycker den snön bara ut åt sidan, så gör vi som en liten halvcirkel där bara. Nu är vi uppe och kör i gräsmattan. Men så där tackar vi för oss och åker vidare in mot stan. Kolla vet ni, nu vart det lite väder. Jäkla schysst. Solnedgång bortöver. Så ska vi nog upp och träffa Samuel. Det börjar nog vara dags för det nu. Ja, Samuel. Tjena. Tja. Dagen är kommen. Men du jobbar som säljare åt
Säger man säljare? Auktionsmäklare kallar vi det för. Auktionsmäklare, Ja. ja. På Klaravik. Och vad är precis. skillnaden? För den här ska ju säljas, det är därför du är här. Precis. Men att det är en auktion, vad blir skillnaden där? Skillnaden är ju att vi sköter affären åt dig. Hela grejen är att du ska kunna fortsätta med ditt. Göra det du gör, så sköter vi hela affären åt dig. Ni svarar på alla konstiga frågor. Vi tar ju alla frågor. Det du behöver göra är att vara med mig här nu en stund och fota och filma och gå igenom information på grejerna och så sköter vi resten. Jag menar, en auktion gör sig ju självt. Och vid ett auktionsavslut så ser vi då vad som har hänt helt enkelt. Det är väl alla möjliga maskiner och fordon ni har, men det kanske är mest rena entreprenadfordon, eller? Jag ska säga att det blir bredare och bredare. Vi har ju väldigt mycket såklart entreprenadmaskiner. Lantbruk är också extremt stort. Ja. Åkerisidan lika där. Men det blir ju mer och mer byggfirmor, VVS-are som kommer in och vill ha hjälp och sälja grejer också. Så att det blir större rent generellt sett på allt, ska jag säga. Faktiskt. Men vad är det ni kollar efter då? För det är väl det som jag tänker är liksom en fördel med att köpa via er. Om jag är köparen. För jag tänker nu när du och jag står här, det är ju svårt att lura dig på grejer. Om det är liksom uppenbara fel på det här. Ja, det vi gör det är att vi säger det. Det är ju säljaren som vet och kan sina egna grejer bäst. Så att när vi kommer ut på plats så ställer vi alla möjliga frågor till dig som säljare. Om servicer, om eventuella fel, anmärkningar. Vad den används till och all såklart generell information. Specifikation och utrustning såklart. Ja, precis. På grejerna. Men det blir ju ändå någonstans en mer objektiv beskrivning. Ja. Än om man själv hade suttit och knackat ihop en text. Liksom. Absolut är det så. Märker man det då på folk som köper? Att man känner sig mer trygg? Liksom? Jag skulle vilja påstå det, faktiskt. Många är ju extremt trygga med oss och har gjort mycket affärer med oss. Och de vet ju hur det fungerar. Det är så. Vi försöker ju aldrig dölja någonting eller så. Vi vill ju få fram all information så att det blir så rätt och riktigt som möjligt. Men vad är det vi gör här idag då? Du vill ha lite uppgifter av mig, eller? Jag ska uppgifter av dig. Allt vi kan ta reda på om han. Han är ju väldigt fin, den här julingen. Jag tänkte säga, den har inte gått så... Nej. Och det har syns. Inte levt ett så hårt liv. Nej, och det syns också. Så här blir det väl kanske lite mer om all utrustning som är på han. Just det. Eventuell service som har gjorts så här långt på han. Och så är det kanske inte egentligen så mycket mer att ljuda om. Nu är jag lite kall i högerhanden så jag måste byta hand. Men du jobbar som auktionsmäklare i Jämtlands län? Jämtland Härjedalen. Hela Jämtland Härjedalen? Hela Jämtland Härjedalen. Så att det blir en hel del bilåking. Jag tänkte säga att det kan bli en tripp till Gäddede för att fota en skopa. Typ, ja, eller? Det blir det. Ja. Det blir det. Sen är det såklart att man försöker planera så gott det går och bygga på sig flera saker som ska fotas och läggas ut då, när man väl åker dit. Så att, mina kära kollegor uppe i norr, de måste ibland till och med övernatta. Så är det. Det är så? Ja, så är det. Så det... Men det är en jäkla service ändå liksom. Åka för det är ni som kommer fota och filma den här sen då? Det är det. Och också där då, dunka på en jäkla massa bilder just för att visa objektivt liksom att så här ser det ut. Exakt, ingenting ska ju missas. Jag menar, varenda liten sak, är det spricka i plasten någonstans så tar vi med det på bild. Vi skriver ut i auktionsunderlaget. Som sagt, ingenting ska missas. Nej. Allting ska med. Vad är det roliga med ditt jobb? Jag tänkte du måste ju träffa på en jäkla massa folk och någon som har liksom en gammal veterantraktor som har stått bevarad. Och ofta så har de historier om det också. Det tycker väl jag är det allra roligaste med det här jobbet, att man får träffa så oerhört mycket människor. Det är roliga grejer. Jag själv kommer från en entreprenadfamilj, så jag har ju den bakgrunden. Så det är kul med maskiner, kul med grejer och sen såklart kundkontakten. Det är absolut det bästa tycker jag. Blir du alltid bjuden på kaffe? Jag önskar att jag blev det. Nej, inte alltid. Ibland är man stressad. Både jag som mäklare och kund kan ju vara stressad. Så nej, inte alltid. Nej. Men många gånger blir jag erbjuden. Så att, absolut. Men de flesta kunder är ändå liksom företag och entreprenadfirmor.
företag? Så. Ja. Vi arbetar ju uteslutande med företag idag. Gör vi. Men du kan som privatperson köpa vissa objekt, Ja. eller? Det kan du. Det kan du. Du kan ju välja som säljare och utesluta privatpersoner på grejer. Men annars så är ju privatpersoner välkomna att köpa också. Just det. Ja. Men för att sälja så måste du ha ett företag? Liksom. Jajamän. Men nu har du tagit fram paddan här. Är det fotodags nu eller? Nu är det fotodags. Då måste vi tända upp lite coola Jag tänker lampor det, och sånt där. så man ser att allting fungerar. Jajamän. Ska vi smacka på allting eller? Smacka på allting, det är lika bra. Men vi kanske ska göra sådär. Snyggt. För blixten och arbetsljuset sitter ju i samma lykta. Ja men kör så där då. Vi kör så eller? Så kan vi ta en extra bild bara så man ser att det sista också lyser. Ja, exakt. Hur många bilder blir det typ per objekt? Det är olika beroende på vad det är som ska läggas ut. Men en hjullastare brukar jag säga mellan... Måste jag gå med dig hela tiden för att inte hamna... Annars hamnar vi på bild. Men en hjullastare skulle jag säga mellan 80 och 100 bilder. Oj. Jag tar dock extremt mycket bilder, ska sägas. En hjuling kanske 50-60. Ja, men det är så pass ändå alltså? Ja. Man har valmöjligheten att plocka bort lite bilder när man får sätta sig i lugnans ro och gå igenom allt. Ja, precis. Men du tar ju hellre lite för mycket bilder då? Ja. Det är drygt att åka tillbaka till Gäddede för att ta 2 bilder till. Precis. Då tänker jag att vi ska ta och öppna upp och fälla upp det som går att Ja, just det. fälla upp. Då ska jag visa den här då, att man kan ta med, ta med svärmor och åka och dricka kaffe. Precis. Exakt. Kolla vet du. Just det, det är ryggstöd också. Precis. Där har du den. Tjusigt. Du ser. Får du se min eminenta kabeldragning här till alla relän för att få alla lamporna att funka. Precis. Men jag tror att folk kommer uppskatta belysningen. Den här är ju lite bra att veta, eller kul att se att den finns i alla fall. Precis. Vi ska ta en närbild på det också. Ska vi se där. Ska vi dra på arbetsljuset eller? Ja, jag tänker det. Får vi en bild på det. Då släcker vi den och drar på den. Vi kan ju dra på helen också. Ja. Nej, riktigt bra. Kan vi nästan sätta igång och filma lite. Ja, just det. Ja, kör en liten video. Då vill jag gärna att du kör framåt, bakåt, svänger, kör plogen upp och ner. Jajamän. Allt man kan göra med hjulingen. Ja. Ja. Jaha, nu har vi visat att den kan köra framåt och bakåt och blinka med lampor. Precis. Men vi börjar vara klara här, eller? Ja, faktiskt. Vi har gått igenom och täckt det mesta. Allt för att göra ett bra auktionsunderlag tycker jag. Absolut. Sen ska bara jag komma på ett pris, eller? Du ska tänka ut ett reservationspris. Ja, just det ska du göra. Jag har inte gett dig någon rekommendation, men jag tänker att det klurar lite på innan vi lägger ut den. Men vad betyder det, reservationspris? För det är ju en auktion. Ja, men precis. Ja. Det är ju det lägsta priset du vill sälja den för. Ja, just det. Så att jag riskerar inte att tvingas sälja den här för 4 500. Exakt, Ja, helt riktigt. Så att det lägsta priset du kan tänka dig sälja den för, det är det vi vill veta. Och såklart sätta som reservationspris. Ja, skylten också. Har det hänt att du har glömt den där? Ja, många gånger. Du ska bara veta. Man har åkt iväg med den liksom. Ja, jag har faktiskt fått beställa en ny uppsättning plåtar, men det är väldigt vanligt. Man är lite stressad och ska vara lite snabb och så. Men vad är roligaste liksom mötet du har haft då? Vi kom in lite på det förut. Alltså det måste ju finnas någon gubbe någonstans som har haft en traktor, något som har varit liksom i släkten i 100 år. Typ. Ja, sådana är ju alltid roliga, för de har ju ett emotionellt värde till det som ska säljas. Men jag måste personligen säga att saker som är väldigt sällsynta, som det finns få saker utav, just det. De sakerna är ju allra roligaste att få sälja. Bara för att det är så speciellt, skulle jag säga.
Det ska bli spännande att se. Ja. Och man får sitta på andra sidan av en auktion då. Precis. Får hälla upp en kopp kaffe och följa auktionen när det börjar dra åt ett Men hur avslut. länge kommer den ligga ute den här? 7 dagar tänker jag. Ja, det är våran standardtid. Vill du ha färre eller fler dagar så får du hojta till. Men annars så kör vi 7 dagar. Ja. Jajamän. Ja, men du, tackar för tiden då. Du, tack själv du. Ha det! Ha det bra. Jaha, det var det. Nu ligger den ju ute på auktion i alla fall då, även om det som sagt, det är lite delat. Det är trist att sälja den, men. Inte så ful solnedgång nu eller? Jäklar. Ja, men alla de äldre som jag var inne och skottade åt hittills, de var ju mer än tacksamma och frågade om de fick anlita mig för att komma dit och skotta. Och de ville betala mig allt vad det var. Men är det någon av er ungdomar som kollar på det här eller någon som bara känner på någon lite tid över, så åk och knacka på hos grannen och hör om de vill ha en liten hjälpande hand. Så kanske de vill bjuda på kaffe eller någonting eller berätta om livet. Jag tror att en sån liten grej kan ju verkligen göra deras dag alltså. Får se om vi hittar någon till nu då på hemvägen. Det var ju som kul det här. Man vill ju inte sluta. Ska se, vi kör en sista sväng här innan vi ger oss. Se om vi hittar någon. Oj. Här har vi en, ja. Om vi får skotta det här, då har hjulingen att göra kan jag säga. Då kommer den få jobba. Vi går väl och knackar på och se om det är någon hemma. Ja hörni, hon var mer än tacksam att få skottat, men hon ville inte vara med på film och det köper vi ju. Men jag känner ju nu när jag går, det här är ju helt orört det. Och det är packat. Ni ser, det är både hjulspår och det är trampat, så att jag är nästan lur på om vi ska skruva av bladet faktiskt. Bara för att annars kommer hela maskinen gå i sidled. Det är lite svagt upp för det här också. Jag tror vi gör det. Jag tar av den här bladet, säger jag. Extra vingen menar jag. Jag tar av den här extra vingen bara. Nu är det bara att hålla tummarna som gäller. Jag tror att jag börjar längst ner. Snön ska ju åt höger, men jag tror ändå jag börjar... Ja, eller vi börjar väl ganska i mitten kanske. För jag tror att det kommer vara nog tungt att flytta som det är. Så jag vill ju inte ha en större sträng att behöva flytta med mig, utan vi börjar vi börjar där. Så ser vi hur det ser ut. Men jag tror vi ställer upp oss här och så tar vi tar lite fart. Ja, vi provar. Gick ändå bättre än vad jag hade trott faktiskt. Och sen kan vi ta upp där också, för då kan vi backa upp och bara trycka ut det här. Men ni ser ju vilken jäkla vall det blir alltså. Det är mycket snö, mer än vad man tror. Det är som en liten knick också när man kör in, så det blir inte lättare av det heller. Kom igen, kom igen. Där satte vi oss. Jag tänker vi gör så mycket vi kan med maskin, så räknar med att få racea lite med skyffen. Men där på vänstersidan ska vi ha en stenkant, så vi försöker att inte träffa på den då. Det var schysst nu att bara dra härifrån om man lämnar världens hög bakom bilen hennes. Nej då, vi ska nog få ordning på det här. Den där snön, ja, nu i efterhand så tryckte jag den för långt in. Jag skulle ha lugnat mig med den där. Så hade jag lättare kunnat bara trycka ut den på grönytan. Jag hade väl en tro att det skulle släppa lite mer från bladet, men det var att vi tryckte mer och mer bara framför oss.
sa det, hon ville inte vara med på film och det får vi respektera. Men hon berättade att hon hade varit ut med snöslungan och provat lite själv. Men den hade ju kört, men det körde stopp ganska fort i slungan. Och det blir ju så med den här snön, det tar ju bara tvärstopp. Det var gräsmattan i alla fall. Men nu har vi kommit dit jag ville. Då ska vi försöka trycka ut det här rätt fram bara. Du ser vad packat det blir. Det är inga problem att upp och köra i det här eller? Så att det är allt annat än pudersnö det här som vi flyttar nu. Man får som jobba sig neråt lite i taget. Sen vet man inte exakt vad som är här under heller. Vet man att det bara är en asfaltsyta, då kan man ju såklart farta på lite mer. Men just när man ser att det är liksom en kant sådär. Du ser där var vi uppe och skalade lite på gräsmattan. Så att man vill inte åka på för mycket power heller, för då kan det bli inget bra. Nu ska vi försöka, som sagt, jag tryckte nästan lite för högt upp. Jag ser det nu, för det är någon buske där som vi inte ska begrava. Men vi försöker att skala av lite grann. Kanske vi kan ta lite mer också. Där gick vi emot någonting. Ja, det var en liten stenkant här ändå. Jag misstänkte nästan det. Hon sa att det inte var någonting, att det bara var gräs. Men det är klart, det var en... Han låg nog ganska lågt ner den där. Men vi börjar ju få lite ordning på grejerna, va? Sen tänkte jag ta skiffen här närmast bilen och ta bort den där lilla högen där också. Men nu vet vi vart kanten var där i alla fall då. Då kan vi försöka följa den linjen lite grann. Nu börjar det likna någonting, va? Så, då ska jag göra som på förra där, att jag ska bara riva lös det här som jag var och kört upp i nu, för det är så pass packat. Så jag bara går över det med bladet en gång så att det blir lite löst, och sen kan jag gå på med skiffen. Ska vi se om vi kan svänga runt och få med det där. Broar. Slipper vi backa upp. Nu tror jag väl vi ska dra löst det där en gång bara, så vi kan rå på det med skiffen sen. Så, nu är det här lite löst och fint. Gör vi samma där. Bara just här där vi har varit kört, för där är det så pass packat nu att jag kommer inte rå på det med skiffen annars. Ja hörni, jag tror att vi är jäkligt nöjd så. Det vart ju schysst ändå det här till slut. Det börjar ju lite kaosigt, men det brukar kunna vara så ibland. Det är ju slutresultatet som räknas. Nej, men det vart nog både hon och jag nöjd med, tror jag. Jag fick en tumme upp i fönstret, så att det var ju bra. Det vart en alldeles lagom sista tur med fyrhjulingen det här, tycker jag. Det här var en mysig dag det. Jäkligt trevligt. Stort tack till dig som har kollat. Tycker att det var en rolig video, för att gärna trycka en tumme upp, lämna en kommentar och prenumerera på kanalen. Det är ju sånt där som hjälper mig supermycket. Ha det bra hörni, så hörs vi igen på nästa.